Hej och hjärtligt välkomna hit till Studio Bronx igen. Det är jättekul att vara här. Jag har med mig Björn förstås. Han har varit i USA. Partat. Just det, där ser ni. Och vi har också en ny prao den här veckan. Magnus Höj från IDG. Välkommen hit. Tack så mycket. Och så har vi mig. Hej hej. Förstås. Och sen så har vi en talare. Jan Kallberg. Och med veckans gäst ska vi få en titt i kristallkulan har vi lovat. Han är disputerad från University of Dallas i Texas. Han forskar i cyberkonflikter, säkerhet och öppen data, som det står. Och han ska få ge oss en liten bild av framtidens internet, avstamp för diskussioner och ja, shoot, Janne. Det är alltid svårt att gissa framtiden. Folk var som lyckligaste och mest teknikoptimistiska 1912. Ledde till en grov besvikelse i augusti 1914. Så att det är alltid lätt att uttala sig om framtiden, men det finns en viss vikt då att man påstår saker i ett samhälle där alla liksom är rädda att påstå någonting. Så att jag kastar mig rätt ut i bassängen nu, om det är okej. Okay. Absolut. Ja. Så framtidens internet som hot och möjlighet till år 2030. Vi måste alltid tänka framåt i riktiga tidsperspektiv. Alltså, vi ska vara visionära. Vi ska vara visionära. Så ser man, digital delaktighet. Oj, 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 pensionärerna har inte internet 2012. Big deal. Utan det gäller liksom att tänka framåt och vilket samhälle vi strävar emot och så vidare. Så att vi ska prata lite kort. Först ska vi ta ett snapshot. Vi tar en bild här, en skärmdump, polaroidbild på hur världen ser ut 2012. Och det finns en massa olösta frågor. Vem äger internet? Det har vi fortfarande inte klarat ut. Vi har haft internet i snart 20 år. Det finns egentligen ingen som har makt över internet. Och det här kan ju bli ett problem då när plötsligt vi får konflikter mellan stater. ICANN, som jag inte ens glömmer alltid bort hur det är förkortning för, är de som har de stora DNS-serverna som är central i internet. Och som är som hubben i internet. Vad har de för roll i framtiden? Jag var på ICANNs första möte i november eller oktober 1998. Då diskuterar man 1,5 timme till 2 timmar om domänen 6.com fick registreras. Därefter tog man de globala strukturfrågorna på ungefär 4,5 minut. Då. Vilket är rätt symptomatiskt då med mänskliga kynnet. Då. Vi fokuserade på det här gruset som är framför skorna. Alltså vi fokuserar vart vi är på väg. Ja. Men det finns maktfrågor på internet som de nya toppdomänerna till exempel. Det traditionella är att vi var ungefär som en schweizisk bondehop på ett torg. Varje land hade en domän och var en röst. Nu lägger man till 1,000 domäner i internetsystemet med de här nya toppdomänerna. Det innebär alltså att Coca-Cola, PepsiCo, Ford Motor Corporation, de har också domäninnehavare. Ska de ha en röst? Ska Coca-Colas röst? De blir alltid utmålade. Scientologikyrkan har säkert en egen domän också. Ska de här ha en röst i internetkollektivet som är lika stor som Tyskland eller Sveriges? Och vilka intressen värnar de? Så ägandedelen, kan nätet stängas av? Vi tycker inte om dig, så du får inte ha internet. Katapultas man tillbaka till medeltiden? Ja, du får skicka papper. Och det har vi inte klarat ut med internet. Det är rätt öppna frågor. Övervakning och informationsinsamling är ju stort när vi snackar internet och folk är livrädda och FRA och så här. Men FRA har på 10 år lyckats förhindra att en exiliranier inte blir misshandlad. Alltså analyskapaciteten kan ju inte vara så enastående. Så att det gör ingenting. Ju mer data de samlar in, desto jobbigare att analysera. Så jag är liksom inte rädd för det övervakningssamhället. Därför att man klarar inte av att hantera den här informationen. Så enkelt är det. Som det är nu. Sen har vi också en stigande nationella intressen, säger jag här på min PowerPoint. Som jag tycker faktiskt är rätt snygg. Jag skojar lite här. Man ser lite rolig ibland. Jag tror folk är helt allvarlig. Kan leda till saker.
Stigande nationella intressen. Militarisering av internet. Internet är då en krigförande domän. Precis som hav, land, luft. Och det gör det att det här traditionella hoten från internet, när vi sitter och säger, oj, det sitter en liten hackare inlåst i garderoben under trappen där, och han hackar, som alla de här Norton och säkerhetsföretagarna håller på att sålt oss i 15 år då. Man har, du vet, ett säkerhetsföretag säljer sina tjänster, de kör det mer ungefär som hur katolska kyrkan sålde in kristendomen under medeltiden. Det är ju det här helvetet, va. Köper inte våra produkter, du kommer att hamna i helvetet och så vidare. Så att det funkar inte, därför att de är ingen fara, hackers och så här. Och det är en marginell sak. Militariseringen ändrar ju hela spelet. För nu har du riktiga pengar i omlopp. Det är en väsentlig skillnad om du har en aktör som kan kasta in en halv miljard eller 250 miljoner i att göra vårt liv rätt besvärligt. Istället för några elakartade pakistanier. Med en dator. Och dial-up. Ja. Ni är alldeles tysta. Jag kör för hårt här. Det är du som presenterar. Ja, jag bara säger det. Och så WikiLeaks har ju också ändrat spelplanen lite då. Men folket har också förändrats med internet. Om vi tittar på 20 år tillbaks. Då var informationstekniken fax. Det var 25 år sedan en fax kostade 20 000. Då stod hela svenska arbetskraften och såg ett papper komma ut i en maskin. Wow, papper. Och det kommer ett papper till, informationsteknologi. Så fram till idag, då har vi i princip använt 70-80-talets sätt att jobba, men använder internet. Vi använder internet istället för att skicka fax, så skickar vi 100 papper med e-postbrev som attachment. Men det var ju det gamla synsättet att vara. Det tror jag förändras. Men människorna kommer i fatt tekniken. Så vi börjar ändra hur vi är och hur vi lever och hur vi interagerar. Skriver ni skit om mig nu? Nej då. Nej, okej. Okay. Minnesanteckningar. Det kan jag göra, det bjuder jag på. I alla fall. Så det leder också kanske till en ökad mänsklig kontakt, men även alienation. Som just det här med smartphones. Det är ju hur enkelt som helst att testa om man är lite forskarminded. Jag var på tunnelbanan då, bara lutade mig fram så här diskret så här till människor med smartphone och ställde en fråga och pratade om sig. Och då liksom, människa, nära, den här comfort zone. Så att den här alienationen som sitter i det här gör också att vi kanske är i vår egen bubbla. Och det betyder en hel del, om vi är i vår egen bubbla och ser till våra egna intressen, då blir vi också självcentrerade. Det är jättebra om man har ett samhälle där man ber folk bo under en bro om de inte har pengar. Exempelvis Tranebergsbron. Men problemet uppkommer med ett välfärdssamhälle vars hela koncept bygger på att man jobbar och betalar till någon annan. För att sen få senare. Så kittet heter det. Ja, kittet i välfärdssamhället löses ju upp. Och vad är vi då? Vad är det för typ av samhälle? Och är vi då, måste vi anpassa samhället? Det tror jag är en stor social förändring med internet. Att den här, samtidigt är vi inte ett hyllans hörna samhälle längre. Även dansar för stjärnorna, vad kommer de att bli? 60% av befolkningen. Hyllans hörna gjorde 80%. Mm. Så vi har inte det här uniforma samhället längre. Och det gör då att, hur säljer vi in då att, nu heter ju alla som gamla pensionärer, Hilmfrid och sånt här, alla ungarna. Men när de blir äldre, vad har de för solidaritet med Kurt Örjan och Sven Bengts och allihopa vad de heter? Med de som pensionärer. Vill de ha det här skattetrycket eller optar de ut? Också en demografisk, många invandrare kommer från kultur där lojaliteten är mot familjen och inte mot pensionären 40 mil iväg. Som välfärdssamhället bygger på. Så att, sen kommer också frågan hur vi kan vara uppkopplade om vi är intellektuellt frånkopplade. Alltså genom att vi numera kan styra vilken informationskälla vi vill ha. Om det innebär att vi helt enkelt lever i vår egen intellektuella ostkupa. Finns de kvar, de här glasgrejerna? Ja. Inte så vanliga, men de finns. Kompanit då. Ja, det måste ju alltid vara sina gamla referenser. Men att man själv lever i sin egen vakuummiljö då. Man lever i sin egen... Bubbla. Bubbla också. Allt blir också konkurrensutsatt med det här sättet. I och med att saker blir varor utbytbara, man mäter olika, det blir mycket konkurrensutsatt. Och det,
Därför att internet sätter ju efterbrännkammare på våra sätt att vara, karaktärsdrag och allting. Våra bästa karaktärsdrag, men också våra sämsta. Så det ser vi till exempel med internetdating idag. Jag menar, mina föräldrar levde 37 år sedan, dog farsen. Och gifte sig en gång. Så omodernt idag. Idag är allt en konkurrens. Även våra sociala relationer. Det finns ju en bättre partner, bara en bildskärm bort. Det är nätdatingens sell pitch då. Jag bara säger det, jag vet inte om att säga det. Så att allt blir konkurrensutsatt. Det är en stor skillnad mot hur vi levde förr. Att vi tysta betyder inte att vi håller med, bara så att... Nej, ni får er chans senare. Så vårt samhälle är ju också skapats genom överflöd och konsensus. Alltså vi har varit väldigt okej med varandra. Här fördelar vi resurser och jämställdhetspolitik och så. Hur klarar vi brist på resurser och konflikt mellan olika grupper? Då har vi liksom ingen rätt i... Legitimitet. Hur får vi ett legitimt samhälle? Kan vi behålla auktoriteten? En sak jag säger, kunskapshantering innebär också att kunskapsvolymen med internet och IT och allting bara växer och växer och växer. Så att det börjar bli ohanterligt. Vi ser hur mycket information vi har på datorer och så vidare. Så vi håller också på att drunkna under informationstrycket. Ungefär som, jag ska ge en bra liknelse med att det är fredag kväll. Vi får så mycket information, det bara ökar. Och samhället liksom imploderar trycket av information. Som exempelvis bakterier som dör av sitt eget bajs och blir vin. Bara ta ett exempel nu, för att förgylla er festkväll här. Och det gör till exempel att idag så skulle jag tro att 80% av all forskning, den behövs inte. Om folk inte var så slöa utan gick ner på djupet i vetenskapliga databaser. Men vi får alltså en enormt omtugg i samhället. Hela den här traumatiserande resan då, avslutar jag med att säga att jag tror också att vi får väldigt stora utmaningar när det gäller förtroendet i samhället för framtida utfästelser. När vi alltså säger att du kommer få det här och så vidare. Så. Vad händer till år 2030? Saker vi måste ta i. Vi måste klarlägga avvägningen, och nu hoppar jag in lite här, blir lite mer konkret då, för att spara tid. Vi måste klarlägga avvägningen mellan privatliv och publik sfär. PUL uppfattar jag som helt omodern. Ska vi få ett effektivt samhälle som utnyttjar internets hela kraft, då måste vi kunna byta information mellan olika och förstå. Ni pratar också om det här med forecasting, att internet nyttjar data för att föreslå saker som du är intresserad av. Och allting. Allt det kräver en helt annan typ av utbyte av data. Där PUL framstår som en sorts runsten. Jag vet inte, kom på någonting annat då. Ostkupa. Ja. Öppna data. Tar jag lite snabbt. Jag tror att öppna data, när man släpper det. Jag sa inte det om vägen till frugen. Men i alla fall. Öppna data tror jag är så samhällsomstörtande i höjd med införandet av allmän rösträtt. Därför att får vi en total, men vi måste ju öppna data. För vi måste genomlysa samhället för att kunna förklara för folk det här behövs. Det här är samhällsfunktioner, det här är våra basfunktioner. Och människor idag accepterar inte och inte veta vad de får för sina pengar. Den lojaliteten har vi inte. Från Karolinska enväldet in till socialdemokratiska folkrörelsen, då var man rätt underdånig och stod med mössan i handen och alltihopa. Men den tiden är förbi då. Vem styr internet? Det var också tangerat på mänskligheten eller politiker, vilket jag också tycker är osvarad. Jag tror inte upphovsrätten överlever de närmaste 20, 25, 30 åren, utan enkelt anledning att en explosion av material som nu enligt den här grupperna ska försvara sig 70 år efter upphovsmannens död. Så någon som är född nu 19... Jag har faktiskt en efterlägg född i fjol. Mm. Man gör sånt även fast man är äldre. 2011. Så vi säger att han lever i 100 år. Det kommer han att göra nästan. Han kommer alltså leva till 2111. Så plus 70 år. Eller hade mängdlärare matte, vad blir det? Fråga inte mig, jag sov på matlektionen. 2181 skyddas hans twittrar.
eller om han skriver någonting. Det kommer vi aldrig upprätthålla. Det blir en fråga om rättssäkerhet med upphovsrätt. För varje gång, så det finns miljarder av övergivet material på internet. Och sen råkar du använda någonting på din blogg, pang, så blir du stämd för upphovsbrott. Det är ju ingen rättssäkerhet. Om vi bara försvarar kanske en sak av 10 miljarder. Om vi här är också en avvägning mellan emo-samhället, det emotionella, kännande samhället. Och traditionell demokrati bygger på att vi är upplysta medborgare som formar en hänsynstagande demokrati. Men jag gillar inte ordet folkbildning och sånt här. För det innebär att man sätter sig från oben och talar om för folk vad man ska tycka. Och det här är vackra åsikter och det är mindre vackra åsikter. Men vi har också problem om vi har ett tjänstesamhälle. Därför att om alla har rösträtt så kommer de vara med att ta stora beslut som har påverkan över tid. En annan fråga också. Sammanklappning på arbetsmarknaden. Hur upprätthåller vi? Jag vet inte, sysselsättningen har ju inget egenvärde. Men vi är ju lika glada att sitta hemma och kommer liksom in på posten som har pengar. Men hur upprätthåller vi fördelning av resurser och så vidare när en del blir högeffektiva och andra kanske inte fullt lika effektiva? Oförutsägbara medborgare. Min morfar jobbar i 53 år på samma ställe. Det är det ingen som gör idag, det kan jag säga. Hur hanterar premiepensionsmyndigheten dagens ungdomar? Som är studerar lite, gör lite där. Och inte bara ungdomar, vi får mer oförutsägbara människor. Vilket gör då att hela vårt samhälle, fastighetspriser, aktier, allting bygger på förhållandevis förutsägbara människor som vaknar upp i livet, klottrar lite i tonåren, skaffa jobb, skaffa familj, betala in skatter och så vidare. Och den förutsägbarheten saknar vi. Så då ska jag också säga något positivt. Jag vill bara säga det. Kan jag be det? Okej. Okay. Så det finns också en unik möjlighet i det här. Och det är att när vi samhället skapades, det nya är ju att samhället är under, jag säger inte attack, för attack är så negativt. Samhället under genomlysning och ifrågasätts. Folk frågar varför. Då har vi aldrig ställt en fråga. Sen Rousseau har vi inte ställt en fråga. Rousseau, sociala kontraktet. Vi står alla ute på en åker nakna. Det finns ingen stat. Vi är bara lyckliga. Och sen plötsligt börjar vi forma en stat genom olika kombinationer. Va? Finns inget samhälle. Det är ju Rousseau. En blir törstig och ja, vi måste fixa vatten här. En faller i kull, vi behöver en läkare. Successivt bygger vi upp samhället. Men jag är född in i det här samhället. Jag har aldrig ifrågasatt det. Man gjorde allting efter protokoll. Jag brände aldrig ner skolan. Jag gjorde lumpen i 15 månader. Jag har aldrig ifrågasatt någonting. Men den generationen... Jag säger inte att man ska bränna ner skolan, det är lite känsligt. Men, ja, men alltså, det är ju allvarlig och revoltkänsla. Man har bara följt det här samhällsflödet. Då får man oförutsägbara medborgare som inte kan planlägga för och aldrig ifrågasatt samhället. Hur överlever då samhället, alltså stat och så vidare, och förklara? Internet är en unik möjlighet, det skulle vara positivt med allmän. Det är en unik möjlighet med ett utökat publikt rum. Andra som har utökat det publika rummet var Gustav III som utökade publika rummet. Kaffestugor, man fick diskutera politik. Och Louis den 16 utökade det politiska rummet också. Den ena blev skjuten, den andra blev halshuggen. Så att det är ju klart att ledande idag inser att det finns en risk att släppa loss människor på internet. Men det är ju ingenting man kan hindra. Frågan om den här samhällsdebatten vi har på news, mail och bloggar. Har någon i verklig effekt? Eller om det bara är brus? För den är ju inte formerad. Det tror jag öppna data har en direkt påverkan. Det var att öppna data möjliggör att vi kan se samhället och vi får fakta. Alltså har du data är det ju liksom inte a dude with an opinion. You got data. Så då kan man ju driva saker på ett helt annat sätt. Så jag tror öppna data kommer vara väldigt intressant att se hur det utvecklas. Jag tror vi kan få ett effektivare samhälle som kräver mindre resurser. Och det finns en liten positiv grej här då i... Jag måste ju vara lite svensk, du vet, så här lite folkbildningsideal här. Så jag ser att utbildning, media och upplevelse blir platsoberoende.
Men zeitgeisten, man måste ha sådana uttryck, det är så här freudiska, Weltanschauen, zeitgeist, det är lite så intellektuellt. Och då, det är ovilja och rädsla för visioner och stora tankar. Det känner man lite idag. De frågade Reinfeldt och han hotade, för han sa att ja, det är farligt med utopier och så här. Och Reinfeldt då säger så här, åh, visioner, varför kommer ni inte med va? Det blir lite orolig. För han är ändå chief executive då för samhället då. Så man ska inte vara rädd för visioner. Visionära människor är jättebra. De flesta dog ju då till exempel av de stora upptäckterna. Men det gick ju åt en eller annan upptäcktsresande då. Men visioner är stora. Och det kan leda till saker som är väldigt stora och ha tro på vad som sker. Abraham, han slår sönder sin brors lägenhet, patriarken Abraham. Säger att det avgudar. Tar sin familj, går rätt ut i öknen. Det är ju rätt dramatiskt om vi är visionär. Och idag kan vi se det som lite udda då. Men från där blev det tre världsreligioner. Och på skapliga kapitel om man också. Så allt gott vi har idag är skapade av visionära människor. Så vi ska aldrig underskatta visionen. Och rädsla för förändring tror jag är farligare än förändringen själv. Okej, har ni satt grågen i halsen nu? Inte än. Skål. Är du klar? Ja, jag är klar. Du är klar. Tack. Härligt. Ja, tusen tack. En applåd till Janne. Ska du börja med? Tar jag över Björns programledarskap här. Ursäkta mig. Tar jag över dig? Du är lite, vi skyller på att den är lite jättelaggad där. Så jag är snabbare helt enkelt. Jag skjuter från höften. Ja, men det var ju intressant. Och vad som är skönt att höra, tycker jag, är ju just att du tar ju avstamp i historien. Och det är väl det som kanske man saknar många gånger när man diskuterar framtiden. Framförallt med unga människor. För de har ju inte varit där. De tror att framtiden uppträder för första gången just nu och här. Och det är naturligtvis jätteintressant. Och jag tycker det är en svindlande tanke. Att inte ha historien med sig. Jag tror det är viktigt. Som Churchill sa ju det. Att tittar man på historien. Ju längre bak du tittar bakåt. Desto mer ser du framåt. Jag tror det är sant också. Och jag menar. Och tittar man på historien så ser man ju mycket, mycket saker. Som man kan liksom omvärdera. Jag menar. När man ser på dem. Som alla säger att. Vilken tid i historien har arbete haft sitt högsta värde? Det tror man ju nu med fackföreningar och så vidare att arbetet skulle ha nått sitt värde när man verkligen får betalt för sig. Inte alls. Veckorna efter digröden. Halva Europas befolkning är utraderad, men fortfarande lika många kor och lika stora åkrar. Så då dagarna, veckorna efter digröden, då kunde alltså folk sätta vilket pris de ville på manuellt arbete. Och det verkar lite så här negativt att säga på en fredagkväll. Men så du menar att relativt sett så var timpriset för en konsult högre då än nu? Exakt. Mm. Ja. Och behövde man ett hus med sjötomt var det bara flytta in. Så att, jag bara säger det. Historien ger oss mycket hänvisningar så kan bra ha det perspektivet. Mm. Därför att många, och vi gör alla det felet, tror att vi är historiens mitt. Men det kommer bli jävligt förvånande när vi blir äldre att vi inte är det. Och om vi går på en begravningsplats så ligger det ju rader med folk där som tror att världen skulle stanna om de försvann. Tvärtom, det gick ju faktiskt fortare sen de dog. Alltså. Ja. Jag kom på en grej. Vi glömde att presentera vem Jan är. Alltså, i början av sen fick vi... Ja, hon sa det. Sov du då, eller? Vi fick en fråga från livechatten. Jag kan upprepa det. Från Thomas Lindqvist. Var finns den matigaste diskussionen kring Jan Karlbergs framtidens internet? Och det är alltså den här boken. Så då vill jag passa på att medan den här sändningen är igång då, de som twittrar sin adress till @PeterKarlsson, så postar vi de 5 exen vi har fått av den här boken. Så, med författarens dedikation. Absolut, ja. Om vi hinner då få det under sändningen igång medan vi fortfarande har Jan här. Mm. Så. Och den matigaste diskussionen var nog idag på .se när vi hade ett seminarium om boken på förmiddagen. Mm. Så. Men, och den har spelades in. Och precis, hittar på... Finns på nätet. Bambuse. Ja, YouTube. Stiftelsens YouTube-konto. Precis, Stiftelsens YouTube-konto. Det var ju faktiskt jävligt intressant där, apropå det här om framtiden. Jag bara tänkte på det Gustav Josefsson lyfte fram. Ja. Alltså den här mer filosofiska aspekten av varför gör vi det här? Mm. Han var ju, det var ju liksom så här, det var ju underhållande, det var ju liksom väldigt intressant. Ja.
Det var ju väldigt många skakande huvuden i början av det här seminariet. Just, och han använde ju liksom det här varför. Och liksom att så mycket av det vi gör är ju ändå hittepå. Det är ju liksom saker som... Jag tror han provocerade rätt många med just det. Att allt vi gör hittar vi på. Ja. Det är ingenting som är... alltså, men samtidigt så tyckte jag han var lite defaitist. Alltså så här att det finns bara en väg och det är framåt. Och det kanske är fel egentligen. Jag tycker, han kör ju det här. Allting är liksom inte verkligt och allihopa. Alla som har ramlat i en trapp på fyllan vet ju att det är verkligt. Men men jag tycker det är intressant va, att vi just tar bort det här. Alla som gjort det räcker upp en hand. Så. Ja. Det var mycket av det här är ju så... internet är också som jag tycker är bra att man har en filosofisk diskussion. För internet handlar ju mycket om vad vill vi som samhälle, vad vill vi göra och så vidare. Va? Men är det, menar du att, att många av de som är med och formar diskussioner idag kring framtidens internet är historielösa? Nej, det vet man. Problemet... Skulle det finnas en poäng i att vi hade bättre överblick över både den teknikutveckling vi har haft och den samhällsutveckling vi har haft genom åren? Ja, det tror jag. För att då ser vi också, vi måste lära av våra misstag lite. Men jag tror också att vi är så på en abstraktionsskala. När man vill se en trappa, en liten trappa. Så. Mm. Högst upp så har vi teori, sen har vi metod och verktyg och implementering. Mm. Vi har en tendens liksom med mycket stor besvär nå verktyg. För att jag tänkte när du pratade förut här om det begrepp som vi använde under förra den här dotcom-eran slutet på 90-talet, paradigmskifte var det många som använde. Ja. Och jag var ganska rädd för att använda det. Det var ganska många som också efteråt fick massa skit för att de använde ett så stort ord. Samtidigt kan jag känna att nu känns det verkligen som att man på allvar skulle vilja använda det ordet. Det känns som att det är något stort som håller på att skifta på allvar. Det känns som att det är någon sorts brytningspunkt. Många planeter står i linje. Och där vi håller på att ändra riktningen på utvecklingen. Och det är inte bara en linjär utveckling. Det är inte bara någonting som fortsätter, utan det bryter på något sätt. Jag är väldigt osäker på var det här landar, men på något sätt så är det ju på en frågeställning här som jag är osäker på var det landar, som sagt, men det finns absolut någonting som just nu händer där kanske historien har mindre betydelse än det hade förut. Eller också så, jag menar, vi är i ett stort samhällsskifte. Mm. Och vi pratar just om det idag, att jag menar, vi har alltså en riksdag med partier och allting som är konstruerat på en världsbild August Palm 1880. Och det kanske inte är så relevant idag. Så, jag tycker man kan använda paradigm. Det är ett stort skifte här som är på gång. Bara debatten om öppna data. Att hela offentlig sektor, det har ju inte hänt sen Axel Oxen. 1700-talet. Nej. Mm. Samhället då, som har haft ett totalt informationsövertag, det vänds plötsligt. Att medborgarna själv då med statistikprogram kan sitta och räkna ut saker som offentlig sektor inte har en aning om. Så jag tycker det är ett trendbrott. Får vi ett bättre samhälle? Ja, det hoppas jag. Får jag kasta en fråga till? För jag, som du började med det här med kommersiella intressena och deras när de äger toppdomäner och så. Det finns ju en och annan som naturligtvis är väldigt rädd för att inte bara Coca-Cola utan även bolag som Google och Facebook faktiskt håller på att bli väldigt dominerande och sådär. Är du själv orolig för den utvecklingen? Att de här kommersiella intressena ersätter de statsapparater vi har? Ja, eller civilsamhälle och folkrörelse. Det är också en tredje alternativ. Mm. Alltså, Google, det enda jag har emot Google då. De sätter ju sig på ägaren på en väldig massa information. Som digitaliserar böcker och så vidare. De blir ju ägare av en del av kulturarvet. Där ser jag som en fara. Sen bygger de ju upp enorma informationsmängder om oss som människor och så vidare. Men just det att man sitter på information som ingen annan kan duplicera. Och att den blir liksom proprietär deras då. Det ser jag som en fara. Sen hade det varit högkonjunktur i USA så har ju Konkurrensverket slagit ihjäl Google för länge sedan. Men nu är det ju det enda företag som går riktigt bra. Så. Du ser vad jag menar. Ja, ja. För det hände ju med den här Bell, telefonbolaget på 80-talet var ju stort som Google. Delade man upp i kanske 4-5 bolag för att få mer konkurrens. Baby Bellsen. Ja, Baby Bellsen. Mm. Och det har inte inträffat då, därför att Google är ju då en ikoniskt bra företag. Då. Fast när jag var på Southwest så satt jag och lyssnade på Bruce Sterling. Och han hade så här också en framtids... diskussion utifrån, det var avslutsanförandet för interactive-delen. Mm. Och liksom hans takeaway från konferensen. Och
en sak som han tog upp som jag tyckte var jävligt intressant, han pratade om vad han kallar stacks. Och det vill liksom säga, jag misstänker att han pratar om det här ölspelet när man ska plocka träpinnar och bygga ett högt torn som möjligt och göra så svårt som möjligt från motståndaren, så att till slut blir det sticker alltid iväg åt något håll och var är the tipping point liksom. Och då att man inte vill själv vara längst ut när allting rasar. När det faller då. Mm. Och han pratade liksom, eller hans teori var att just nu så är vi i en situation där vi håller på att bygga de här stacksen utifrån de här väldigt starka individerna. Och det är inte bolagen som är centrala, utan han tog upp just Google och vad de nu heter, de här två som grundade det. Facebooks grundare som jag heller inte kommer ihåg vad han heter. och liksom också Twitters liksom grundare. Inte heller kommer ihåg. Tillfällig namnafasi, ja. Alltid namnafasi. Men det var ändå liksom så här att just det här som med att Steve Jobs dör bort. Honom kommer ihåg i alla fall. Ja, Nej, men det är liksom det här att vad hände? Okej, nu har vi inte sett aktien bara fortsätter ju och stiger liksom, även fast under ny ikon eller ny ledning liksom. Men vad händer med det, är ett hårdvarubolag går ändå i en trögare cirkel. De här informationsbolagen har mycket liksom, det är snabbare cykler. Vad skulle hända om någon av dem halkade på en skateboard? Vump. Och liksom hela den här visionsdrivaren. För många av dem är ju väldigt starka visionärer. Mm. Man tappar det och vi bara faller tillbaka på liksom den industrialiserade. Det är svårt att förutsäga. Vi diskuterade det på lunchen idag. Vi tittade på Kodak till exempel. Som var otroligt snabba ute med de första konsumentorienterade digitala kamerorna. Och ändå så gick det dåligt för dem. Och frågan är ju, varför blir det så? Jag tror också att alla de här ikoniska ledarna, men jag tror ändå att det som är intressant, Magnus tangerar det här. Jag ser ju man ser ju också en skillnad att folk i gemen tar till sig internet på ett helt annat sätt. Jag träffade för någon dag sedan ett gäng företagare och vi pratade framtid och så. Och de var ju på Super-G. Mest var en kille som ifrån Kungsör som sålde skyltställ. Va? Så jag menar, okej. Okay. Och det är inte så hippt då. Skyltställ och Kungsör i samma mening. Men just där ser jag, om vi nu snackar paradigmskifte, att här sitter folk ute med postnummer som börjar på 7 och sånt, 6 och sånt här, va? Och de finns där ute. Och bara känner att här ska vi köra, det här är en möjlighet. För jag tror att svaret på frågan om vad som händer om Mark Zuckerberg skulle ramla och bryta nacken är väl att det redan håller på att bubbla upp massa. Vi har ju pratat jättemycket om Pinterest eller Yelp som nu lanserade i Sverige eller Path och sådär. Va? Det finns ju en enorm flora och Facebook styrka är ju inte att de gör allt själv utan att de är en plattform för andra. Så jag tror att vi faktiskt redan håller på att se liksom nästa revolutionstjänster ovanpå någonting och då är Google och Facebook plattformar för att mer ska hända. Men till skillnad från Apple så tror jag att vi just i mjukvaruvärlden är mindre beroende av enskilda ikoner. Vi är beroende av tankar och att folk gör, men inte av att det finns någon enskild individ. Där var nog Steve Jobs kanske mer unik. Det här, jag har inte tänkt så noga på detta, men det var en tanke, va? Att han kanske var lite mer one of a kind. I den andra världen, den tjänstevärlden vi lever i också, så händer galet mycket på grund av att det är väldigt många som gör. Mm. Men, och nu kopplar jag tillbaka till Sverige här. Jag pratade med en ledande organisation i Sverige. Jag vill inte hänga ut någon här. ledande näringslivsorganisation. Mm. Och de sa det här, öppna data, det var inte vi bry oss om och så här. Och vi har så bra känningar och vi litar på innovationspropositionen. Då är det bara halt. Mm. Så, har det aldrig slagit igenom gång att ni är som Riddarhuset 1911? Väldigt stor tilltro på egen förmåga, traditionellt inflytelserika, noll omvärldsbevakning och hej du och bästebror dunk ryggen mellan punchen. Är det någon som kan gissa vad han pratar om? Nej, det är inget. Jag vågar inte. Nej, inte jag heller. Jag törs inte. Och givetvis med det här folkrörelse, hela det här gamla samhället, så är det folk som aldrig trodde att de skulle bli ifrågasatta. När jag var barn, och det var inte när Birger jag ledde det här landet, fast ni vet. Ja. Det var när påven var ung. När påven var ung. När jag var barn, jag växte upp i en sån här småstad då. Och det var ju kyrkan central. Kyrkan var central i Sverige,
man gick där på skolavslutning och festen var en ikon, stod i byn och du vet, hela den här balletten. Svenska kyrkan var väldigt central socialt. 40 år senare så är man en begravningsplats med taskig underhållning. Så att en institution som har överlevt i 950 år från år 1000 till idag försvinner från kartan som institution. Idag är de flesta prästgårdar avsålda. Man är i princip helt avsnoppad som organisation. Så att de här stora organisationerna vi har i samhället idag, de kan mycket väl gå under på väldigt kort tid. Men behöver 2030-talets digitala företagare vara med i de här stora företagarförbunden? Jag bara tar det som ett exempel. Några sista tankar, så ska vi till Nils. Precis, vi ska hälsa på Nils. Ja, men får jag bara flika in ändå, för det är klart att jag delar uppfattningen att det kommer nog att bli en del institutioner som rasar, ganska många förmodligen, och vi är möjligen på väg att skapa nya. Jag tror vi behöver institutioner, jag tror vi behöver lite ordning och reda, saker och ting som står fast, och då ska vi nog byta plats på dem kanske lite grann och hitta nya, men att det nya samhället kommer att kräva nya. Sen just kyrkan, alltså katolska kyrkan, finns ju böcker om det, det är ju världens längsta överlevande organisation, alla kategorier, långt längre än något annat. Det är tusenårsriket så att säga, fast i kyrkans form. Kackerlacken är värre, men okej. Ja, möjligen, och en annan myra kanske. Men det är ju en ganska hållbar struktur. Men jag tror ändå att det håller på att ändra form radikalt. Och, Jag tror det som ett exempel är saker som inte var ifrågasatta kanske 40 år sedan. Plötsligt bara tsunami av ifrågasättande. Mm. Och sen bara krackelerar. Men min poäng är inte att vi går mot ett kaos, vi går mot en ny ordning. Det lät skrämmande. Får jag säga YouTube-konspirationsvibbar. Ja, jag tror också att nya organisationer visar med snabbfotande. För här gäller, allting är konkurrensutsatt. Mm. Så den organisation som är snabb och kan möta folks behov, den kommer också få medlemmar. Ska vi titta på Nils nu? Så får jag en nick där bortifrån. Ja. Så över till Nils. Härligt. Det är dags för ett nytt avsnitt av Nils Pryla, och jag står här på Tekniska museet med den helt nya butiken bakom mig. Den ser väldigt fin ut. Frågan är bara var Nils är. Ja, det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Du är här, jag håller på att slå in en liten grej här. Nej, men vad trevligt. Just det, nya butiken. Men vi skulle stiga iväg och kolla på nya saker idag, va? Ja. Okej, det är bra, vi gör så. Jag pausar här. Kommer då. Nej. Vi får ta det där någon annan gång. Okej. Okay. Nils, vad är det här för glasmojänger? Det här är, vi har många grejer ifrån Oskar Karlovich Larssons samling, och det här är alltså Larssons cigarrmunstycke, och det sålde han för 3,50 1928, och då stoppar man in cigarrfimpar här, släng, det står de här, alltså släng inte dina gamla cigarrfimpar, stoppa in dem i Larssons cigarrmunstycke istället, och så kan du röka dem till slut, alltså rökfimparna som det heter, va? Den grejen hade han här, här fyller han med helium, det är alltså ett glasrör, det kan man fylla med kvicksilver också, så leder man in. Alltså, det bygger på elektriska effekter ville han åstadkomma. Var det kvicksilver så skulle man skaka på det, och då blir det liksom en högspänningsblixt emellan, och då lyste den här upp hela rummet i det här liksom, vet du, som hockeyarenan, lite blått, kallt ljus och så vidare. Du vet vad det är för någonting. Det här och mängder av grejer har vi, och de kommer ifrån Oskar Karlovits Larssons populärvetenskapliga institut på Narvavägen 31, nedre botten, dörren till höger. Där hade alltså han samlat in alla grundämnen, eller 67 grundämnen, och det visade han för skolbarn. Det var pojkarnas paradis, hette det. Det kostade 1 krona att komma in, och sen hade han förevisningar där, och då kunde man se elektriska urladdningar av den här typen, och han hade gjort en röntgenapparat också, och då läste man på väggen, följde anvisningarna, och så kunde man röntga sig själv, se om man hade pengar i fickan, alltså om man hade mynt i fickan, alltså, eller vad damerna hade i handväskan och sånt där. Alltså, så det där var helt otroligt, och han som kom på röntgen grejerna var Wilhelm Röntgen ju. Han
första fotot han tog det var av sin fru och det var det som han visade upp och så där. Det var ju liksom en omedvetenhet om farligheten då. Och Oskar Karlovits Larsson på Urania som han drev i 10 år, alltså fram till 38, och sen fick Tekniska museet på 40-talet någon gång. Det var slutgrejen som han hade i sina shower, som han också hade där, det var att han hade radium. Och då tog han fram radium och så tittade man på det och så glittrade det. Då gällde att det var lite mörkt i lokalen. För att det glittrade grönt, det var ungefär som månen lyser på en vattenspegel. Och det, där så, och det var liksom finalen på den här visningen. Och det här, många åkte dit och tittade, tidningarna skrev om det. Hade man inte råd med en spänn så kunde man klättra på fasaden. Det var ju på nedre botten så man kunde hänga i fönstren och titta på de här radiumuppvisningarna. Förresten, vet du, Ann-Marie Lövinder, Eklund, hon pratar ju om Marie Curie, kommer du ihåg det? I ett program jag såg det där. Och på samma, det här var nyupptäckta grejer som man delade ut Nobelpriset till och man var lite oförsiktig med det. Och det var även Oskar Karlovits Larsson. Men han levde länge ändå och Marie Curie levde ju i godan ro också just när institutet pågick som bäst på 20-talet. Ganska kul. Underbart, det är härligt att höra om de här eldsjälarna, hör du. Tack så mycket, Nils. Tack själv. Ja, jag är beredd att starta en fanclub. Nils fanclub. Nu. Tycker ni inte? Alltså han är härlig. Underbar kunskap som ligger i lager på Tekniska museet. Fantastiskt. Mm. Fast jag kan ju inte hjälpa dig att dra referensen till det Jan sa förut. Just det här med att man alltid trott att man har varit i centrum av historien. Ja. För alltså tänk alla de här grejerna som de har liksom lyft fram där och historien som finns bakom det. Mm. Alltså, vad är Moore's law, det heter att man tar ett, man halverar kostnaden och dubblar effekten. Kapaciteten eller förmågan. Mm. Och någonting åt det hållet. Precis, alla de där grejerna är ju liksom så här, representerar ju ett sånt steg i sin egen lilla väg. Liksom. Vi har ju rätt mycket skygglappar på oss och bara tittar inom liksom, det som händer i IT och webb. Vi tror ju alltid att förr var ju folk, de hade ju ingen aning och du vet, de var ju oförstående och sånt där. Men de hade ju sin eget sätt att resonera och från den information man hade. Det finns ju något berömt citat, någon som sa att nu är allt uppfunnet. Nu kommer jag inte ihåg vad det var för uppfinning. Amerikanska patentmyndigheten. Så var det, just det. De tyckte att nu var det klart. Vad var det för uppfinning, kommer du ihåg? Nej, det kommer jag inte ihåg. Men de bestämde ju att de tyckte att de inte behövdes mer, så de skulle lägga ner just sig själva. Avveckla sig själva. Det är oklart vad den sista uppfinningen. Ja, det är lite häftigt. Vi pratade om bubblor förut. Som vanligt på Studio Bronx så vill vi ju förkovra er, att ni ska fördjupa er i olika saker. Och det här med bubblor, jag har förstås ett boktips i vanlig ordning. Janne är inte ensam om att ha debatterat eller skrivit om internetframtiden. Det finns en bok som heter Internetrevolutioner. Där har vi den. Internet är på allas läppar. Företag utvecklar strategier för e-handel. Internetaktierna slår nya rekord på börsen. Men hur stabil är utvecklingen? Den frågan ställde man sig. Kan någon gissa året? Står på skärmen. Det står på skärmen. 1999. Den skrevs, den boken, Internetrevolutioner, som en upptakt till den IT-proposition som Näringsdepartementet sen skrev samma år. Och den beskriver hur internet kommer att se ut 2010. Det där skrevs alltså 99. Hur det skulle förändra våra liv och det svenska samhället, samhörighet eller splittring, maktkoncentration eller ökad demokrati och vad det nu kan vara för någonting. Men det är en väldigt, väldigt intressant bok tycker jag, för det är alltid väldigt roligt att läsa hur man tänkte då och vad som ledde fram till det. Ni kommer ihåg 99, ni kommer ihåg vad som hände 2000. Det sa krasch i hela dotcom-branschen som det hette då. Precis det som du var inne på, Magnus. Mm. Intressant läsning, bra att ha med sig i bagaget när man pratar framtider. Jag ska bara säga, jag jobbade i New York när jag var inne under dotcom. Och då var det, de hette ju Kabong, Kasong, Gadong, alla företag. Så, men jag jobbade på ett traditionellt IT-företag. Och då var vi på ett möte. Det här är ett stort kontor på Manhattan. Något av de här Kasbo-bolagen. De hade som affärsmodell då. Att man skulle hämta varor och leverera hem. Och då sitter de här killarna i en hel våning på Manhattan. Mm. I kostymer då, med alla är så här executive vice presidents och alltihopa. Och så jag tror att bara luta mig fram och säga, bara för att förklarlägga det här, jag bara frågar mig själv. Så i er affärsmodell ska ni alltså konkurrera med pizzabuden.
och då säger de bara, ja, ja, ja visst, sure, dude, man, that's the thing. Och då insåg jag, okej, det här kommer inte vara för evigt. Jag kanske ska lägga till det. Det som är lite intressant med den här boken var att de beskrev fyra olika utvecklingsscenarier. Jag kommer bara ihåg det som de kallar för vilda västern. Liksom allting växer fritt och vilt och sen så fanns någon mera styrning och så fanns det två andra riktningar som du kunde ta. Och det tycker jag i sig bevisar liksom tesen att det här är inte defaitism eller ödesbestämt och någonting som vi bara ska finna oss i, utan det påverkar, var vi hamnar påverkas väldigt mycket av vad vi själva gör och hur vi agerar. Som du pratade om på tunnelbanan hit, vi måste slåss, vi måste våga ta plats, säga ifrån, debattera, diskutera. Och det är väl liksom grunden för mycket visioner, för jag menar, 90% av alla visioner är ju komplett felaktiga och många rent hälsofarliga. Och resten är bara farliga. Ja, hälsofarliga. Men den här interaktionen, det är ju så idéer föds. Mm. Jag menar, att gatorna ligger som de gör här, att kåkarna står, det har ju varit en debatt en gång i någon kommun nämnd. Så just visioner och idéer är väldigt viktiga för ett samhälle. Verkligen. Hon är kvart över. Så vi har bara två grejer. Dels tog du upp Webcoast där. Jag tyckte man skulle skicka med en hälsning till våra vänner i Göteborg som ju har lite unconference, eller okonferens som ju några vill kalla det. Det är ett bra svenskt ord tycker jag. Okonferens i Göteborg. Så att bara skicka med en hälsning tänkte jag. Vi kan väl bara, om Kalle lägger upp första sidan så kan vi bara få in en... Det här är Webcoast första sida och det börjar typ nu. Berätta lite vad det är för någonting. Ja, det är unconference i Göteborg med inriktning på... Ja. Temat var, det var ganska brett, som jag minns rätt. Det är ju som en okonferens är, va? Ska vi se vad vi har kameran där kanske. Att man helt enkelt bidrar själv med vad man tycker är spännande att prata om. Så det kommer att vara ganska stor bredd som vanligt, ungefär som SSVC. Det är väl SSVC i september, augusti, september. Och detta ser vi de två stora okonferenserna eller unconferences i vår värld. Jag misstänker att vi kommer få en stor rapport eller se mycket på webben därifrån under de närmaste dagarna. Knutkonferens säger några också. Det tror jag är Webcoach eget begrepp. Det låter bra. Jag tycker unconference låter bättre. Jag är helt okej med att bryta det där med att man får säga engelska ibland. Ska vi säga någonting om nästa gång? Ja, och jag pingade för att få bekräftat på det. Men nästa fredag så är det ju något helt annat som händer. Precis. Det kan väl du passa på att berätta, för att vi är ju där och sänder det. Ja, just det. Därför blir det nästa fredag är det inget Studio Bronx. Inget Bronx på fredag. Ja, men vad bra. Just det, för det, jag vågade knappt göra reklam för det. Men vi har ju webbdagarna nästa vecka i Stockholm. Både torsdag och fredag på Stockholm Waterfront. Precis där internetdagarna är och där... många andra konferenser för övrigt. Där har vi två dagar med massor med folk och massor med webb och massor med bra material. Som ju också hjälper till att både dokumentera och sända. Så att har ni inte möjlighet, det börjar bli fullt. Lokalen är snart knökfull. Men när vi har fyllt den så ska vi se till att resten får ta del av detta på nätet. Och då kanske ni kan hjälpa till med någon liten länk bara. Men det är ju bambuser som vi kör på och på vårt eget fönster. Så att, välkomna att kolla på det om ni inte är där. Kul. Nu börjar närma slutet. Du ska få signera några böcker. Okay. Jag har en lista namn här som vi ska lägga i. Anna Lundberg. Förlåt? Precis, jag tänkte ju säga det. Mårten, den 30:e däremot, alltså om två veckor så kommer Mårten Schultz som är professor i civilrätt från Uppsala universitet, krönikör i DN. Han kommer hit och pratar om ändamålsglidning och framförallt då på internet. Alltså det vill säga lagstiftning som man instiftar för ett ändamål. Och sen så tänkte man, men det här gick ju himla bra. Va? Och fiffigt det blev. Och kan vi inte använda det till det här också? Så plötsligt befann man sig på ett sluttande plan. Och det där är lite obehagligt kan bli. Han kan vara spännande. Det är exempel spännande nu till exempel. Det är för sig amerikanskt. Men från början när man sa att det här trafikdata, när man hade... Du vet, de här... Ja, lagring av trafikdata. Ja, just när man kör genom tullarna här. Mm. Ja, de. Ja, ja. Det var det så här, det ska man aldrig använda i brottsmål till exempel. Nu har man ju börjat gjort det. Visst. Så man alltså, och det är också ändamålsglidning. Japp. Inte utan debatt i och för sig. Men nej, ändamålsglidning. Och jag brukar hävda att den information som man inte har, den kan man heller inte missbruka. Så spar ingenting ni inte behöver. Underbart avslut. Men ska det vara rätt slut på den här? Det känns som att jag ställer inte riktigt upp på det. Nej, det kan hända att vi behöver all mer data som vi inte kan förutse idag. Men låt oss ta det en annan gång. Ja. Vi gör det.
Tack för idag. Jättekul. Applåd. Ja, det är så lite så. Bra. Slutvinjett. Antar slut.